mäta fast i sin soppa. 8 timmar jobb väntar. Du har ont i nacke, axlar och kropp, men du fortsätter kämpa. Lär dig att tänka på karriären istället för hälsan. Lär dig att le, hålla med, vara hjälpsam. Pillorna dämpar men inte på lång sikt. Sån skit ska man inte handskas med någonsin. Skit i att känna emotionellt. Bli utfryst om du tänker existentiellt. Växt upp med att aldrig vara en belastning och alltid ha en plan för en god framtid. Sanningen är den att efter 65 blir du snart barn igen. Och så kommer graven sen. Många ser oss som människor, men jag ser en maskin som är inne i ett hamsterhjul på rutin. Bli som maskinen som inte har känslor. Sen dagen vi föds är vi inne i ett system. Bli som maskinen som vi kallar människor. Dagen vi dör finns inga fler problem. Bli som maskinen som inte har känslor. Sen dagen vi föds är vi inne i ett system. Bli som maskinen som vi kallar människor. Dagen vi dör finns inga fler problem. Slaven i systemet, sina piller ska poppa. Allihopa lägger kurragömma varje dag. För det sägs att man ska ha barnasinnet kvar. Dricka, röka med inga konsekvenser. Ångesten ökar, flera frekvenser. Fingret hjälper upp dina rester. Splift till kanyl, riktiga vänner. Olika lön för olika kön. Snälla stå upp för din dotter, syster, mor. Kapitalisten säger att skatten är hög. Snurrar runt precis som huvudet snurrar runt i krav. Orkar ingenting, energi har vi inget kvar. Vissa människor har dragit fel lott. För samhället har knuffat dem ner i sin egen grav. Många ser oss som människor, men jag ser en maskin som är framodlad av samhällets på rutin. Bli som maskinen som inte har känslor. Sen dagen vi föds är vi inne i ett system. Bli som maskinen som vi kallar människor. Dagen vi dör finns inga fler problem. Sen dagen vi föds är vi inne i ett system. Bli som maskinen som inte tror på människor. Men dagen vi dör finns inga fler problem. Upp och hoppa, dags att jobba. Inga kroppar kan ju stoppa arbetsdagen. För att komma den, se till att vi inte somnar. Arbetarklassen glöms bort i klasstriangeln. Ekonomer och chefer tänker på pengamallen. Vi springer bort från ångesten, men den är redan framme. Framme för att sätta sig fast i våran skalle. Jag funderar och skriver i mitt texthäfte. Om du tror du är egen individ, tänk efter. När du föds får du ett namn, en klass, en specifik religion, utseende och ett pass. Vissa säger att de är i händerna på Gud, men fortfarande har många länder diktatur. Som är styrd av en man, skaffa signatur, ställa in i ledet eller sätta i en bur. Ja, många ser oss som människor, men jag ser en maskin. Ja, ni kan resten, stand up and sing. Bli som maskinen som inte har känslor. Sen dagen vi föds är vi inne i ett system. Bli som maskinen som vi kallar människor. Dagen vi dör finns inga fler problem. Bli som maskinen som stänger alla gränser. Sen dagen vi föds är vi inne i ett system.